Okay, i dag vi ska gå titta på tid och tidräkning. Hoppas att ni kan räkna tider. Vad säger ni? Kan ni räkna tider? Kom igen, formellös. Vad sa du? Tider, klockor och allting. Ja? Klockor och allting. Kan ni redan? Oh, vad bra. Jätte. Ja, det är jättebra. Det är den som vi ska gå igenom nu. Okay? Så hur många timmar på ett dygn? Eller vi tittar på timmar där först. Hur många minuter är det? Ja, det är 60. Hur många sekunder är det? Nej, aldrig. Ser ni? Nej. Ja. En timme, hur många sekunder är det? Ni sa att ni kan ju. Det är 3600 sekunder. Ja, precis. Så hur många timmar på ett dygn? 24 timmar. Hur många dagar på ett år? Nej, hur många månader på ett år? Veckor först, veckor. Hur många veckor på ett år? Va? Det är 52. Nej, det är bara 52. Okej. Okay. Hur många dagar är månader? Det är 12 månader. Hur många dagar eller dygn? Ser ni? Den här är ju grundläggande. Ni måste vara 100% säker på dessa. Därför på provet, ni kan inte fråga någon. Och ingen kommer att säga. Så det är därför att jag sa till er att ni måste kunna använda den. Okej? Okay? Nu. Hur många månader, vilka månader som har 31 dagar? Vilka månader är det? Va? Vilka månader? Ja. Som har 31 dagar, som har 30 dagar. Ja. Vi får väl... Menar ni att det finns inget mer för oktober? Mm. Inte juni? Nej, inte september. Ja. Ah.
Nej, aldrig med juni. Augusti? Ja. Oktober och december. Det är jätteviktigt att ni måste kunna dessa. Och de 30 dagar naturligtvis är april, juni, september och november. Alla fattar. Och den sista februari är ju ibland 28, ibland 29. Okej? Frågor hittills. Frågor. Frågor. Är det lätt? Okej, okay. Vi kommer tillbaka till det sen. Men är det lätt, tycker ni, att den här sidan, är den här genomgången? Vad bra. Så det tycker jag att vi ska avsluta den. Och då, så att vi har tid för några frågor också. Då säger jag att för fredag sidan 98 till 101 uppgift, nej inte 101, 107 uppgifterna 52 till 102. Okej? Okay? Så den där som vi ska gå igenom på fredag.